läget? Bra. Det är lugnt. Dags att göra en avstämning eller? Nu kommer jag. Ja, vem är undersköterskan här då? Det är Barbro. Hon är här någonstans. Okej. Där, kommer du med? Ja, jag kommer. Vi ses sen, Britta. Då kör vi morgonavstämning. Okej. Har vi någon som är akut försämrad? Den patienten är ny. Han kom i natt. Mm. Och sen mår inte... Hon, var har vi henne där? Hon mår inte så bra. Nej. Så henne får du göra- Planeringstavlan är ett av våra viktigaste arbetsredskap under andra ronden. Vi använder den på morgonavstämningen för att planera dagen. Vi prioriterar våra patienter, till exempel vilka som ska gå hem innan lunch och vilka som ska rondas den dagen. Vi använder den också för att informera och uppdatera information om undersökningar och prover som ska tas. Den används löpande under dagen för att hålla mig uppdaterad om patienterna. Den är ett gott stöd i arbetet på avdelningen. Och när tycker ni att vi kan börja ronda? Jag har en patient jag måste hjälpa nu, så är klockan 10 okej? Ja, det passar bra. Funkar bra. Oftast är det jag som är inne hos patienten på morgonen innan ronden och vi pratar om saker. Och sen när patienten kommer in till läkaren så kanske jag kan säga, men det där du sa till mig förut. Det kan jag ju hjälpa kanske patienten att komma ihåg saker som inte... Det är inte lätt att komma ihåg allt man ska säga inför en rond om läkaren kommer. Och jag har ju mer direktkontakt med personen. Det här nya rondsystemet vi har, det tycker jag är så bra för att man får direktkontakt med patienten. Man sitter inne på ett rum och talar med läkaren. Samtidigt som jag vet vad patienten får reda på. För ofta när man kommer in på salen sen så frågar patienten vad var det egentligen läkaren sa. Och då vet jag ju informationen och jag kan förklara kanske för patienten för jag vet ju vad vi har pratat om. Hur mår du nu Britta? Jo tack. Mm. Efter omständigheterna väl. Bra, ja. Det är roligt att febern ändå är borta idag tycker jag. Idag känns det faktiskt lite märkligt att tänka tillbaks på hur ronden var förut. Att vi gick runt från säng till säng och pratade om utredningar och diagnoser och provtagning för öppen ridå. Precis som om man på en vårdcentral skulle gå runt i väntrummet och diskutera patienternas sjukdomar. Alltså, patientens integritet har ju varit en av de viktigaste sakerna med andra ronden. Att, om man ska kunna driva en personcentrerad vård så måste man ge utrymme för den människa som blev en patient. Att ge plats för det goda samtalet. Någonting som blir allt svårare i den allt snabbare vården. Och jag tycker att när vi nu sätter oss ner tillsammans, undersköterska, sköterska, underläkare och överläkare och rondar och samtalar med patienten så är det helt andra historier som kommer fram. Och att vi också hör samma historia. Och det tror jag är viktigt om man ska komma underfund med vad det är för människa man har framför sig. Att man får avskildhet som ger möjlighet till närvaro och där patienten kan uttrycka vad den egentligen känner. Det är oftast det man vill ha med sig när man ska bestämma sig en utredning och behandling. Hippokrates han sa ju det att det är viktigt att veta vilken människa som har sjukdomen än vilken sjukdom människan har. Och jag tycker faktiskt att det ger mer möjlighet åt det sättet att tänka, att jobba på det här sättet. Ja men det är bra. Hade du någonting att tillägga Barbro? Nej? Okej. Men då säger vi så. Ja. Då får du komma tillbaka till rummet. Tack så mycket. Ja. Får du Tack krydda på mycket. dig. Det är Tack fint. ska du ha. Tack ska Ska du jag ha. följa dig Britta? Ja tack. Andra ronden som den fungerar idag gör att mitt arbete blir lite smidigare på dagen. Som det var tidigare så satt vi på olika expeditioner. Jag fick alltid ringa efter läkaren och fråga vart han var någonstans. I nuläget så sitter vi på samma expedition vilket gör att jag lätt kan få tag på en läkare om jag har funderingar runt en patient. Som vi rondade tidigare så gjorde det ofta att när ronden var färdig så hade jag allt arbete kvar att göra. Vilket gjorde att min eftermiddag blev väldigt stressig.
I nuläget så försöker vi istället att göra färdigt varje patient innan man börjar med nästa patient, vilket gör att dagen blir mycket smidigare för mig. Vad gäller dokumentationen så tidigare dokumenterade både läkare och sjuksköterskor, vilket gjorde det väldigt svårt att läsa journalerna för det stod på många olika ställen. Nu gör vi istället en gemensam anteckning efter varje rondsamtal där det oftast är läkaren som skriver en liten anteckning om vad som är sagt och där sköterskan eller undersköterskan då kan fylla i något omvårdnadsliknande. Går det bra, Britta? Du klarar dig in själv. Tack så mycket. Tack. Andra ronden är ju ett förbättringsarbete som vi har genomfört här på avdelningarna, och i alla förbättringsarbeten så behöver man reflektera och fundera över hur det går. Det gör vi på avdelningen alla tillsammans, läkare, sjuksköterska och undersköterska. Alla har möjlighet att göra sin röst hörd och vi försöker bokföra det som kommer fram. Det är inte bara negativa saker utan även positiva saker kommer fram under de här reflektionsstunderna. Målet är att vi ska ha en kort reflektionsstund varje dag efter ronden. Jag upplever att det har gått bra idag. Har värre varit i fredags? Rondarbetet på avdelningen har diskuterats fram och tillbaka i många år hur det skulle kunna förbättras. De diskussionerna har resulterat i andra ronden. För mig personligen är det ett stort steg framåt. Jag tycker att vi når patienterna bättre. Vi samtalar på en mer jämställd nivå och jag tror att vi ger patienterna bättre vård. Man går hem och har en bra känsla i magen när man har rondat med andra ronden. Jag känner att det nya rondsystemet ger oss undersköterskor mer delaktighet i teamarbetet. Andra ronden gör att det är lättare att förmedla information mellan yrkeskategorierna, vilket gör att arbetet blir mycket smidigare på dagarna. Hur tycker du det känns att ronda på det här sättet, Britta? Det är alldeles utmärkt. Det tycker du, ja. Ja. Vad är det du tycker är bra med det här sättet att ronda? Ja, för det första så är det ju... Då blir alla samlade på ett ställe här. Va? Och så bor jag granne med ronden så är det väldigt nära och bra. Absolut. Jag tycker människan bakom diagnosen träder fram på ett helt annat sätt. Att patientens ställning blir starkare. Sen tycker jag också att jag utvecklas i min roll som läkare på det här sättet att jobba. Men Britta, var har du fått den ifrån? Kolla, är den inte söt? Vem har gjort den? Det var en rumskompis, en patient. Den var rolig. Tacka för gott sällskap. Britta, har det gått? Nu går jag min väg. Ja, tack för idag.